Är jag en bra person? Har jag sådana egenskaper att jag blir omtyckt? Om jag inte har sådana egenskaper, så vilka är de? Och hur kan man få dem? Går de att få med pengar? Men då tycker ju alla om mina pengar egentligen. Jag vill inte vara sådan som ingen tycker om. Vad jag skulle veta vad som är rätt och vad som är fel. Finns det någon som kan berätta det för mig? Går det ens att berätta?